God morgon! Jävlar. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Ah, okej, okay, jag skulle... Va? Jag försöker... Hallå, jag försöker checka in. Okej. Okay. Nej, men då checkar jag väl inte in då? Nej, men okay, varför jag lyckas du komma in med bär? Checka in incheckningen liksom. Hej! Hallå. Nice. Hey. God morgon, god morgon. Ah. Tjena. Tjena, tjena. Jag måste fixa en ny hatt. Hatt? Ja, vad har hänt med din sombrero? Folk tycker inte om den. What? Oh, put the fnans. De säger att jag ingår i ett gängkrig och det har inte jag någon lust med. Så det är dags att byta hatt. What? Vill du köpa en påse? Nej, alltså, hur mycket kostar det? Jag har delat upp det jämnt av det vi har fått in i alla fall. En påse? Okej, ska vi gå och kolla hur det ser? 5 mynt. 1, 2, 3, 4, 5. En. Tacka, tacka. Wow. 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 Jag fick pengar. Tjalala. Vad upplyst det är med alla hem. Ja, jag vet inte. Vill ni köpa påse? Påse? Vad kostar påsen? 5 guldmynt. Jag kan köpa påsen. Oh, påse. Varför är du så otroligt rik? Jag fattar inte. Är det där en sån här magisk påse? Ja, vill någon av er köpa påse? Jag kommer strax. Vänta här. Åh oh, nej, spenderar alla pengar. Vill du ha påse? Köpa påse, inte få påse. Det är bra. Och får du mycket saker i inventariet så kan man typ lägga lite ruttet kött och lite pinnar och lite säp. Det var inte jag som... Vad skriker du på mig för? Tyst, grannen! Tyst! Jag gör business här. Jag gör business här. Backa. Oj, nu känner jag. Vill du komma in på kaffe? Kom där. Ja, visst. Jag tror att det är för många som snackar så hon går och hotar folk att dra iväg. Nej, men vi kan väl... Vi kan dricka kaffe på bakgården här uppe på berget så kanske de inte skriker på mig. Grannen. Ja, i alla fall. Jag har inte så mycket pengar så jag tror jag betalar. Vi kan få kaffe hos dig istället. hade ni... Jag gillar att jag fortfarande inte har flyttat in mina saker. Ska vi göra det? Ja, visst, det skulle vi nog kunna göra. Då gör vi det. Japp. Ska vi ha några kistor? Jag tänker mig nog att jag gör lite kistor så jag kan visa. Mm. Oj, nu är det 3 stycken. Om vi går in här. Jag tror jag tänkte mig typ att jag skulle göra något slags förråd här. Yes. Så det är typ man kan ha så här smålådor här. Ja, precis. Mm. Men ja. Mm. Jag får göra en ännu mer noggrann sortering här sen. I alla fall på den andra sidan. Du är i alla fall duktig att sortera. Jag klämmer den biten. Det är stökigt. Jag kan sortera i alla fall stenen som du har sorterat här. Här har du en till hatt om du vill ha en större sån hatt. Massa hattar, jag vet inte vad jag ska ha för det här. Då har du många att välja mellan. Så. Ja. Tack så mycket för hjälpen. Ja, så lite. Din hatt är mer liksom en sån här vad heter det, dörruppslagare, vet, som man har i flera pers med. Ja. Så här, egentligen kunde vi inte ha stoppat dammen med hela hans hatt. Aha, du kan göra. Det är en kolv ju, ser du inte det? Det är en kolv. Ja. Våran hatt nu, kan också vara en hatt. Något positivt från det här. Jag sitter fast, jag sitter fast. Vissa har bieffekten att jag får galna, men jag vet inte vad de pratar om. Nej, jag fan inte. Är det bra? Vad heter den? Jag tänkte på så här typ någon julgodis eller vad heter den? Så här polly faktiskt. Jag är lite sur också. Gör det med.
Men så tror jag med att man fattar hinten att tröjan är på. Om man inte hade haft det här så tror jag man bara varit syre. Liksom. Ja. Nu har man ju det här. Alltså. Oj! Jag har aldrig tröjan. Ja, jag hänger med. Jag kan visa dig vart pengarna är. Jag vill också ha pengar. Pengar. Har du något kaffe? Ja, ett skott. Ja, det funkar också att dricka, äta eller vad man nu gör. Jag skulle inte rekommendera att tugga på ett skott, men lite bakad potatis har jag. Ja. Det är kanske lite bättre än att tugga på ett skott, tror jag. Ja, jag kanske. Ja, jag fick upp det. Glöm inte bara att jag just nu är inte riktigt sugen på att äta. Vill du ha hjälp? Oj. Hjälper du? Ska se. Inte riktigt än. Inte alls konstigt att slå varandra tills man kan äta potatisen man fått som liksom bjuds på. Hur med dig? Kan du äta det eller behöver du också? Jag klarar mig. Jag har biff annars. Okej. Vi säljer 32 bröd för 4 mynt och 16 biffar för 6 mynt. 32 morötter för 1 mynt och föremål. Ja, välkommen till salonen. Jag säljer. Jag vill Peter Puntnille, ja. Vem pratar du med? Ja, jag bara förklarar för mig själv så jag kan komma ihåg vad våra priser är. Är du sugen på att köpa bröd eller bira eller något sånt? Biffar kanske man skulle köpa. Jaja, hur många biffar vill du köpa då? Jag kan ta 16 biffar. Jaja, 16 biffar. Då blir det alltså 6 mynt för dig. Ja. Jaja, 16 biffar. Bjuder vi på en ultrabiff på den? Oj. Tack så mycket. Jaja, det är importerat från den här Kronotopia eller vad den heter. Just det. Ja, kvalitetskött de har där. Ja. Definitivt. Ja, något annat du vill köpa, annars kan du sticka ifrån. Ja, nej. Jag menar, tack för din business. Ja, jag sticker ifrån. Hej då! Hej då. Ja. Ja, jag är klar. Let's go. Let's go. Vi kommer tjena, kapten, du vill inte hänga med till Gamla stan, eller? Ni ska dra lite igen, eller? Ja, vi ska dra lite nu. Ja, varför inte? Let's go. Hej! Hej! Nu kan jag sätta på min sombrero. Oj! Nu är det fjätt! Oh my god! Du får göra det jag gjorde förra gången, och jag med. Vi ska bara putsa upp statyn lite bara. Du gör så här nu ren och fin liksom. Det vill du väl ändå hjälpa mig? Inte riktigt. Ja, men nu är du ändå här så nu kan jag riktigt. Ja, nu är det ändå här. Oj, oh my god, vad mycket. jag behöver väl... Vad gjorde ni med den här satyn egentligen, Klassen? Oh my god, vad mycket det är uppe. Jag kommer inte ihåg faktiskt. Jag tror... Oh shit, jag ramlade in. Jag tror inte jag var med när de gjorde detta. Jag bara försvann att jag vaknade upp. Jo, ändå. Det var du. Jag var här. Var jag här då? Kök inte slinga ur kraften. Vadå? Ja, då måste jag typ... Jag kommer inte ihåg faktiskt. Nu har du ändå kommit hela vägen, så nu kan du lika gärna slänga ut pickaxen och börja hugga lite med oss. Ja, exakt. Alltså, jag tycker han ser bra ut som den gör just nu. Nej, men du ska se när han är...
Kraftan, vi lade ner vårt liv på den här statyn. Ja. Det tog oss väldigt lång tid att göra den här statyn. Man kan nästan lite säga att ni försökte lägga ner allas liv också. Genom att spränga upp. Matte. Vad matte. Alltså, vad är grejen med matte? Han var lite galen. Ja, han sprängde upp stan. Men det var ju... Det var ju han som gick på pressureplaten och sprängde upp stan. Mm-hmm. Varför skulle Matte vilja göra en sån grej? Han var inte riktigt planerat att han skulle göra det. Men det var? Alltså spränga upp stan var ju mer en olyckshändelse liksom. Vad var det som hände då? Ja, vi planterade bomben utanför Mattes hus. Och du vet ju hur Matte är. Han lämnar ju aldrig sitt hus. Gjorde han ju inte på en väldigt lång stund. Oj. Så vi tänkte, okej, men det enda stället vi kan plantera för att visa att vi är allvarliga liksom, det är utanför Mattes hus. För han kommer aldrig ut ur sitt hus. Han är ju bara inne i sitt hus hela tiden. Vi tänkte att det var perfekt. Men när vi väl gjorde det för första gången någonsin, så kom han ut ur sitt hus. Och då gick han på pressureplaten. Och hela tiden gick av. Det var ju liksom en riktig unfortunate hand. Okej, men kunde inte bara lagt pressureplaten någon annan, alltså den mer central plats? Nej, men då hade ju folk gått på det. Nej, folk 100%. Går ju i centralen liksom. Ja. Men var inte er mening att ni skulle spränga upp staden? Nej, det var mest ett hot bara för att visa att vi var allvarliga liksom. Ni gick väldigt långt in för bara ett hot, liksom la TNT över hela staden. Ja, men folk lyssnar inte annars liksom. Du vet ju hur det är. Kan inte bara liksom såhär låtsas som att det var TNT i den? Bara, vi har TNT under liksom. Men sen så var det inte TNT under. Men då hade ju folk exakt fattat bluffen till slut. Ja. Ja, just det. Kraften, kommer du ihåg det här? Sprängde nej, gamla goa minnen. Där borta sprängde jag upp mig själv och här sprängde vi upp Green Wolf och mig själv. Men vad har hänt här? Vi kom ju på att Green Wolf var ju emot oss och hade ju revealat massa secrets bakom våran back till Matte. Så då tog vi hit Green Wolf från questioning och sprängde vi upp han. Och jag sprängdes också upp. Mhm. Mm-hmm. Alltså var det liksom en platt kulle här förut? Alltså liksom... Ja, det var ett helt hus där och så som vi krakande. Ja. Så ni ska spränga en person? Behövdes det verkligen så här mycket tid? Nej, men det alltså Green Wolf, alltså det var ju för, alltså det var ju necessary. Grejen var att det gick inte att göra något med Green Wolf, för han hade den bästa armorn och allting, så vi var tvungna att spränga upp honom. För att kunna, liksom, vi var så tvungna att bli så här kreativa. Du ser hur mycket som behövdes liksom. Och knappt det ens dödade honom. Okej. Okay. Vad ska han någonstans? Hej! Vi ska till ett väldigt hemligt ställe, Kraften. Håll nu på att kina på mig igen. Häng med bara. Det blir kul. Häng med. Häng med bara Kraften, det blir kul. Nej, bara skoja Kraften. Vi skulle väl aldrig någonsin i hela livet göra det. Jag har aldrig kunnat på Kraften. Jag hoppas att springer rätt nu. För att vad jag minns så ska vi komma till ett hav. Men jag ser inget hav. Nej, men spray nu. Nej, men alltså jag, det måste vara rätt håll. Det måste det vara. Hoppis. Jag vet, jag kan det här. Vänta, är det gamla piraten ni försöker hitta? Vi ska ta till ett väldigt fint ställe. Det är ingen pirat. Åh, här! Ruben Island! Hej! Som vi har väntat! Semesterresa alltså. Ja. Kraften, han har varit här många gånger. Han är övernattat här. Vilka goa minnen. Oj. Uff.
Kul att du hängde med, Kraftan. Kraftan, tar du din, din förra säng, eller? Va? Paxar du din förra säng, eller? Nej, vad skojar. Det var lite hjärtlöst. Nej, nej. Varför de här sådär på? Kolla! Så kolla på... Boom, man! Boom! Mini Ruben! Yeah. Ja, ögon saker. Gjord utav rent guld, blocks. Är det inte mina saker, eller? Jamen. Är det något gött, eller? Vänta då. Oj, du hade ju lite grejer ändå. Ja, ja. Oj. Var alla mina grejer? Ja, Kraften, du får ju ta det här huset. Det här, de andra två är våras. Det här är det enda som är ledigt. Om du inte vill bo där borta. Ja, om du inte vill bo i din förra. Men jag förstår, ja, om du vill bo i din förra. Jag kan ta den, det huset som ni la mina grejer. Finns det en säng här? Ja, det gör det fan. Yeah. Det är fan ditt namn på det alltså. Jävla grejer. Det är våra grejer. Grejer här. Oj! Vad så grejer här också? Här, vi lägger ut en, ett lägereld. Ja. Jag är inte inkraftad. Va? Eller jag tänker på någonting. Jag får bara hemska minnen. Jag får bara hemska minnen. Hemska minnen? Va? Har du hemska minnen från Ruben Island? Ja. På två... Här har vi bara roliga minnen. På två olika sätt. Och, och båda gångerna handlar om en kidnappning. Va? Ja, men nu är du här utav ren vilja ändå. Så det känns väl ändå bättre? Jag vet inte. Kom igen då, Kraftan. Kom igen då, Kraftan. Ja, här borta är våra hus då, Kanto. Nice. Ja, just det. Vad är det som händer där borta? Var det så mycket? Var det så mycket? Vad är det som händer där borta? Tjena! Tjena! Oh my god, alltså. Vad? Vi hittar våra gamla hus. Vi kollar, kolla på min. Oj, jag har så mycket kyckling alltså. Ja, vi har så mycket käk alltså. Oj. Och Netherite pickaxe och våra sängar. Oj. Oh my god, vad härligt alltså. Oh my god. Jäklar alltså. Oj, man. Kan inte sitta och fnittra alltså. Det här också. Du, kolla kistan. Oh, jävlar. Oh, jävlar. Han har fått så mycket kista. Skölden. Låg den min också? Det är revolutionsskölden. Nej. När vi gjorde revolution. Ja, gamla minnen där. Alltså. Den här är fan värd mycket alltså. Oh my god. Ja, förlåt om vi störde dig, Kraftan, när du ska sova. Nej, det är ingen för. Man blir bara så exalterad utav gamla minnen. Åh, yeah. Oh, herregud. Jag fick ju lite panik där i huvudet. Vi... Oj. Ja! Tja. Du måste stå där. Ja. Jag bara... Jag har bara glas, men jag skjuter dem. Åh, gott skott. På vägen. Ska jag öppna kycklingstånd i stan och sen, alltså. Eller? Kraften, är du sugen på kyckling? Jag har ganska bra med mat. Är du säker? Det är god kyckling. Ja, det är bra. Tack ändå. 100? Ja, det är lugnt. Jag har till och med, vad heter den? Ultrabiff till och med i handen. Ja. Oh. Okej. Okay. Ja, jag vet inte vad. Starta vår egna stad med den här kycklingen. Ska vi köpa en stad?
Så vi kan köpa en hel ny stad. Ja, ja. Holy shit. Oh my god. Får sova så gott du också. Ja, du är med kraftan om du fortfarande är vaken. Mm, godnatt. Ja, nej, men godnatt. Så fortfarande där uppe i fönstret. Nej. Inte rör sig för igen. Vad tänker du på kraftan? Nej, jag vet inte. Det är många tankar som kommer upp i huvudet. Sova. Ja, exakt. Ja, vi tror det. Bara för sov så gott kraftan. Ja, nej. Sov så gott kraftan. Sov så gott. Stannar typ för länge bara. Ja, godnatt boys. Jag går lägger mig. Godnatt.